Spring for som fan då. Sakelig. Ensam public session. Fort som tusan nu. Det är det jag. Så lyssna. Så. Puma Sweden. Sofie. Underbar här. Bilen gratis fan. Spring då. Stiger du också? Spins då. Spins då. Spins då. Sega hjul. Spinner inte. Spinna. Är bilen där borta? Pengar. Pengar. Måste spinna varje dag. Chans på den här bilen. Varför går det inte ner för? Går det ner? Det går inte att ta ner den. Vad händer nu? Vad händer? Går det att ta ner den? Banda i kontroll. Fan, det var som den har. Ny kontroll är redan spasning. Vad fan händer det? Vad händer det? Köper nya, köper fake kontroller. Köper fake.
fake kontroll. Kolla vad det är nu. Det är som helst. Det är som helst. Särig. Kan inte leva trasig. Jag vill vinna den här bilen. Slippa köpa. Du är glitchig nu. Lucky will glitch. Fan vad kliar jag ska. Fort som fan där jag vet inte. Och jag är på, har, på visa som offline. Jag ska ta in det. Så. Sen efter det här ska jag spela Red Dead Online. Nu är det! Bison! Snowen Bison! Bison! Snowen Bison! Bison bil. Bravado Bison. Så den bil hade jag förut. Jag hade bara streetcars. I början köpte jag aldrig bilar, det var streetcars, så hade jag bajsen. Nej, inte längre. Det finns finare bilar. Finare bilar. Jag vill vinna den här bilen på att det är en bil. Jag vill vinna bilen för att vi slipper köpa den. Det är 2 miljoner. Gratis gott. Gratis gott, sådär. Får man det gratis så är det bäst. GTA Online. Jag ska inte prata om Red Dead Online när jag spelar GTA. Jag ska inte spela. Prata om GTA när jag spelar Red Dead Online. Två helt skilda spel. Jag spelar GTA Online. Eller GTA Online prat. Jag spelar Red Dead Online. Red Dead Online. Spring då. Se vad händer under flagen. Fan. Tror jag vad fan. Åh. Oh. Sorry.
200 1000 Sälj direkt. Fort då, så fort då. Jag har på visa som offline. Så då kan inte folk hålla mig. Tror mig eller borta. Borta. Åh ja! Åh! Åh! One drop. Kontrollera här igen. Att jag är ensam session. Bankers, så hinner jag snabbt. Så hinner jag bankers supply mission också. Och sälja mitt... Sorry! Jag trycker mycket på knapparna. Trycker för mycket på knapparna här igen. Fan, gör det. Boom! Spelar. Galen efter det. Kom då! Nej, man är så himla mot! Titta mot! Tio år som slut också. Vi är där, vad bad guys. Bad guys. Fort och fan, kör dem hela dag! Kör dem fan, stela jävel. Fan, kör då. Hur ser han då? Har du goods sold, rumpa? Yes. Skönt för att säga att sålt. Snabbhetssäljning. Snabbsålt. I leave the area. Gillar det här. Vad står det? Varför? Thank you.
Vad är double cash please. You made the sale. We finally got currency to run. Yeah, sir. Timmy. Stor på tuttar. Har du... Vem var det? Pippa. Jämmer. Jämmer. Kommer någon se på att hitta alla 50 jämmers? Ska hitta den jämmer. Jämmers. En sladd. Lägg dem ner. This one's more like quid pro quo. You take out some bad actors for me, I've got an easy resupply for you. It's a good deal, all right? Ja. Tuttrumpa. Jag bara säger det. Fittsida. Utav. Varför är det på tid för? Varför är det på tid för? Hatar den på tid. Tid för jävla. Varför måste man få tid för? Bort den där fick-tiden. Ta bort tiden i morgon. Tiden bara stör. Du blir uppstressad och galen och arg. Det är bara tid. Oppressor Mark 2 race. Ögonen svider när jag lider. Och flyga här vägen tillbaka. Det här också! Spara på mina tider.
helikopteri. Fan, det här också! Träffar man alla fina. Ingen chans här om man tar jag gör det här. Slut med tiden. Han var klar. Sikterna har slutat. Så snabbt här. Jag snabbt här, vad var det? Spara in i... Och så... Jag spara in och pressa snabbt. Så det går med in i vänster. Gruppor, jag står. Här är det. Skjuta på honom då. In då, snälla folk. Fucking idiotisk igen! Det funkar inte att byta! För fel på kontrollen! Fel på ny kontroll när jag håller på att fucka upp sådär! Satan finns det här! Jävla spela lite! Så. Ny kontroll håller på att göra sådär! Ska byta weapon! Byta vapen. Fel egentligen. Ska man köpa billiga fake-kontroller. Billiga fake kontroller och bilder. Fucka fanskap. Fan, klirar vi då? Klirar sånt i huvudet. Jag klirar ett jävla huvud. Satan vad klirar det. Nu kollar man här. Kolla bra. Kör fan och kör då. Fan, jag ska jävla fan då! Kör vi helvete! Sälsa, jävla fick helvete då. Helvete! Ut bil jävla fan! Helvete så jävla fick. Bromsa för fan, bromsa hellre.
Just det, fortsätter sen. Måste klia ansiktet på honom där. Jag står. Skynda på att vansla bock. Sluta klia sig då. Upp då fan, upp då. Tryck. Tryck så tappar. Tryck så tappar. Tryck så tappar. Tryck så tappar. Sluta klia sig då. Rädda. Fan! Där är det också. Där är det också. Satans fan! Rumpla. Överklickar. Vad heter den mission då? Race. Kolla. Redan glömt bort vad den heter. Vad heter vad det? Race heter. Där, kom inte ihåg. Kom inte ihåg någonting längre. Kom inte ihåg någonting längre. Det är glömsk. Kom inte ihåg någonting längre. Men jag minns det. Nej, minst det där. Vad var det? Kan jag glömma sådana fall? Tung den här bilen. Hoppa. Så. Tung bil, lyfta, lyfta. Tryck! Åh! Kolla, en gång. Okay. Don't worry. Stop shooting. Assholes. Vad är mycket snabbare att göra så här då? Att köra där. Jag såg en film på YouTube hur det ser ut i Ghana. Electronic waste. Jag tar den idag! Jag tappar den också! Electronic waste. Hur det ser ut i Ghana. Bränner kablar och allt möjligt. Svart rök och allt. Bränner plast och allt möjligt. Så hemskt ut. Folket står där, jobbar, arbetar. Barn och allting jobbar där skiten. Bara någonting jobbar i den här miljön där. Bränner plast och kablar och bränner allting för att få fram koppar. Kopparsås. Bränner man plast och kablar där. Helt öppet då. Lägger ner i vattnet där. Vattnet blir gifter och allt och allting. I Ghana. I Afrika. Hemskt människor har det. De har det på det viset. Jobbar på en scrapyard för electronic waste. Massor med gifter och grejer. Folk dör hur mycket helst. Sjuka och allting.
Om en sån dokumentär på hur... Fan, vad är det? Jag jobbar så här. Folk gör allt med dem. Hjälper dem med dem. Jag måste ta som hand. Jag måste ta som hand. På rätt sätt. Sopor. Sådana här sopor ska jag ta som hand på rätt sätt. Det är så många. Och folk är fattiga. Gör mer pengar. Gör mer pengar. Det är det jag vill ha. Package received. The team are going to work. Big. Så, rumpa. Stor. Kontrollbyte. Alltså, den kontrollen är mycket lättare. Den här fake-kontrollen är mycket lättare än den riktiga kontrollen. Det är trådlös kontroll bara två. Den här fake-kontrollen är mycket lättare. Åh, så plack så mycket. Rumpa sår. Klirna sådana. Här går det. Där är det, Bluffing, är det kvar? Choklad. Choklad. Klyra hundra. Kladd i sängen också. Ja. Rumpa. Stå så här. Double cash. Åh! Double cash. Rumpa cash. Double cash, lumpa. Den här använder jag aldrig. Ta den här. Jag ska sälja den mot mig. Den är inte så fin. Jag inte vet vem PewDiePie är. Pumps! Åh, pumps! Jag älskar pumps.
boobs are nice. Oh, that's a hag. No. Så när jag spelar GTA Online så är jag så sugen på att spela Red Dead Online. Och när jag spelar Red Dead Online, jag är så sugen på att spela Red Dead Online. Jag har beslutsångest. Vilket spel ska jag spela gitarrn eller det där? Jag bara... Visst är det stuntis? Stilt house. Så vad jag har här på. När kommer vi ta att göra något som är mansions. Rockstar måste fixa att de köper mera apartments. Garages. Bara 6 stycken garage och hus kan man göra för lite. Det är mer hus och garage som man ska ha. Varför tog jag inte bort trafiken? Varför tog jag inte bort trafiken för? Det är olidligt. Smack, gumman! Han står upp. Det är fin musik där. Aj, jävlig smäll! Rumpsmäll är det. Mali. Måste ha mycket pengar. Han inte lika.
Rumba står det. Rumba står det. Så ska de mima i det. Nästa spelare ledde de här. Rumpa. Det kliar det här. Thank you.
Så sugen på att spela det. Jag fick en collectionbag. Collectionbag gratis. Ja, det betyder det. Jag fick en collectionbag gratis. Som jag sa på videon. Jag fick en collectionbag gratis. Det var otroligt. Annars kostar den 15 guld. Jag kan inte äta för mycket sötsaker. Socker. Mycket läskmynt. Måste ha socker för att orka. Jag gillar inte den här sötsliskigt längre. Jag köper nästan aldrig godis heller längre för att det är för sött. Allting är för sött. Jag gillar inte när det är för sött. Choklad och sådär, all godis och snickers och sådär. Japp och sådär, det är för sött. Jag
저한테 두 개 사면 이건 처음에 싶어서 미라 하나 Солтна нойса пасаш. Нойса. Салтио. Varför tar ni bara ta bort trafiken och glömmer att ta bort trafiken? Avkopplingen kör i racen. Jag måste bort själv trafiken nästa gång. Stör. Trafiken bara stör.
Särskilt när Emma och jag köpte en liten tavla med 30 kronor. Emma, bästa Emma. Hon har så fina fötter så att ta. Älskar Emma. Oj! Jumpa. Där. Det är bara bilrace här. Där. Och landrace, såklart. Och då... Car landrace. Det blir så. Det blir kanske så. Så, det kan jag lova.